Hallå allihopa och välkommen tillbaka till en ny informationsvideo. Jag tänkte bara shoutouta min Twitch-kanal lite. Och berätta att jag brukar streama ibland på 90GQ och sen så brukar jag ibland streama andra spel och lite sånt. Så ni får gärna följa den om ni inte vill missa 90GQ-grejer och League of Legends brukar jag spela. Vad brukar jag spela typ? Lite retrospel ibland. Ja. Men länk finns i beskrivningen. Så tack så mycket för att ni kollade på den här videon. Och ha det bra. Hej då.